Då är vi ute live igen, direkt ifrån Huvudnäsaulan i Vänersborg, där vi sänder ett antal konserter i den årliga musikveckan. Och det är musikskolan som bjuder på musik av olika slag. Och i den här konserten så ska vi få lyssna på flera stråkorkestrar, och sen så blir det ett dragspel på slutet. Bakom mig så ser ni att vi har en hel bukett fina flickor i vackra sommarklänningar. Och någon pojke har vi, och sen har vi ju Herman här också. Ja. Men Herman hör ju till lärarkåren. Så vi har Herman, och sen har vi Lena här borta. Och sen har vi Eva Kull bakom pianot. Sen är det nog ingen mer lärare. Och det här, det är då minidraget. Och jag har fått en lista med låtarna som vi ska få lyssna på. Och det är Fastlane, Medvind, Katie's Waltz, det var engelska där, Promenade, Norrsken och Symfonia. Det blir fint det. Thank you.
på. Jag, det var stormande ovationer där för denna fina orkester som heter Minidraget. Och då var ni klara, va? Ja, då säger vi tack till er då. Och så ska de transportera sig ut. Och jag kan ju säga till alla föräldrar då som tittar på nu att jag tycker ni ska bli medlem i någon av våra fantastiska föräldraföreningar. Vi har ju 3 stycken här i Vänersborg. Så man kan välja den som ligger närmast. Bor man nu på Dalslandshållet till så har vi Sundals föräldraförening. Och bor man åt andra hållet utåt Vargön så har vi ju då mycket riktigt Vargöns föräldraförening. Och mitt inne i stan, inne i city, där har vi då Vänersborgs föräldraförening. Och är man med i föräldraföreningen så bidrar man ju med en medlemsavgift in i föreningen som bygger på ett kapital som vi kan ha och sponsra olika verksamheter inom musikskolan som lägerverksamhet och olika kurser och lite sånt där, fika och glass och sånt där brukar det bli ibland också. Så det går enbart till trevligheter. Sen i föräldraföreningen så är väl det kanske trevligaste där är väl att man träffar en massa andra föräldrar som man kan bli bekant med och ha mycket skojigheter med ute på läger och konserter och sånt där. Man kan få hjälpa till att baka någon fin kaka när musikskolan har sitt julkafé någon gång vid jul där. Då brukar vi ju slå rekord i att ha kakor i mängd och parti utav alla de slag. Och då krävs det ju att alla plockar fram sina receptböcker och bakar någonting riktigt gott. Man kan också, om man inte är medlem i föräldraföreningen, så kan man ändå passa på och kanske swisha en liten slant som stöd till den här verksamheten som föräldraföreningarna bedriver. Har ni tittat tidigare under kvällen här så har ni träffat ordföranden i Vänersborgs föräldraförening som heter Paula Castell. Intäkterna, kollekten eller jag på att säga, men insamlandet får vi säga då ifrån kvällens konsert, den går till föräldraföreningen i Vänersborg. Och jag ska dra det här swishnumret där så kan ni passa på att fundera ut hur storleken på slant som ni ska swisha dit. Numret är 123-113-1994. 123-113-1994. Det var alltså swishnumret till föräldraföreningen i Vänersborg. Ja, nu är det ett nytt gäng som tar plats bakom mig. Ni kanske trodde att förra orkestern var alla stråkelever i den här storleken som vi hade i musikskolan. Men så är icke fallet, för vi har en hel del till som ni ser. Och det här är inte bara en orkester, utan det här är faktiskt 2. För att det här är både orkestern Stråkdraget och orkestern Muntra Musikanter. Och lärarna här känner ni kanske igen då. Vi har Herman som sitter närmast här. Och sen har vi Eva Kull någonstans borta i kanten där. Och sen har vi Katarina Olsson som är någonstans i mitten här, tycker jag så. Mm. Katarina, ska du vinka också? Ja. Ja, och jag har också fått en spellista så vi ska få höra vad den här orkestrarna ska spela. De ska börja med ett stycke som heter Soluppgång stod det. Soluppgång tyckte jag det stod, men Soluppgång tror jag att det ska vara. Och sen har vi något som heter Ridom Ridom. Och sen kommer Dadu Run Run. Den tror jag vi känner igen. Mm. Och sen har vi Luffarvisan. Och så slutar det här konserten med All My Loving. Hur långt har ni kommit, tror ni? Har ni plockat färdigt? Ja, snart. Snart så. Ska jag gå ner eller ska jag säga något mer spännande? Nej, berätta en rolig historia. Säger du, jag kan väl inget roligt. Ja. Men då lämnar jag över luftrummet till er istället då. Varsågoda.
Tusen tack så fint. Stråkdraget och muntra musikanter. Men nu är det många som ska ta sig ner ifrån scenen här, så jag kan ju passa på att berätta att det är musikveckan som pågår i Vänersborg. Och i vanliga fall så brukar ju musikskolan vara ute och översvämma i stort sett hela stan med musik i gågatukrysset och spel på äldreboenden och ja, alla möjliga olika platser. I år så är det liksom i fjol digitalt, men det kommer att bli några besök ute på äldreboendena också, och kanske främst då utomhus nu när vädret börjar tillåta. Men vi får väl hoppas att nästa år så är musikveckan tillbaka som vanligt igen, så att vi kan lyssna till alla musikskolans elevers fina musik utomhus och kanske särskilt då i gågatukrysset. Ja, nu har vi vår sista akt här i afton. Håller på och gör sig redo. De är inte riktigt klara än. Så då kan jag ju berätta att imorgon så har vi också konserter. Då har vi en bandad konsert uppe ifrån Brålanda. Vi har ju en musikskolefilial även där, så att då ska vi få se vad de har för sig där. Och sen klockan 8, då ska ni få se en konsert med musikskolans speciallinjes solister. Vi har ju en speciallinje då för elever som kanske vill ägna lite extra tid åt sitt övande och satsa lite hårdare. Och på den speciallinjen så har vi också ackompanjatör. Så man får ha pianokomp till sina framträdanden. Så vill ni se resultatet utav detta så kan ni gå in på våran Facebook-sida klockan 8 imorgon kväll, så får vi se speciallinjens konsert. Nästa vecka har vi också en konsert som vi sänder, en livestreamad pianoafton med Melke Lindqvist och Julia Tuvesen, som bjuder på blandad pianorepertoar livestreamad ifrån Vänersborgs museum. Och det är klockan, Julia, klockan 19 är det, på torsdag den 27 maj. Vad tur att vi hade Julia med oss här. Nu tystnar det bakom mig, så nu tror jag att det här gänget är klara. Och det här är ju då dragspelsensemblen Takt och ton. Och i mitten är jag på att säga, men tvåa ifrån mitt tal här, där har vi vår dragspelspedagog Stefan Werneklang. Med elever. Ja, ska du presentera vad de allihopa heter kanske? Viktor, Sara och Jesper. Ja, det visste ju jag med i för sig. Ja, takt och ton sa jag. Och jag tror att ni ska börja med ett stycke som heter just Takt och ton, som är skrivet av en rätt känd dragspelare som heter Jack Gill. Därefter kommer vi att få höra ett solostycke av Jesper, som är filmmusik, Sagan om ringen. Och sen avslutas det hela med en polka av Pietro Frosini som heter Belviso. Ja. Thank you.
Tack, det är väl härligt med dragspel så att säga. Ja, det var faktiskt... Nej, nu har vi... Kom. Mm. Vi har mer på programmet här. Jag tror att det ska bli lite kammarmusik, eller hur? Ja, precis. Mm. Ska ni berätta för mig vad det blir? Vi ska spela Fantasi och förklaringen av Hans Åke Gerlert. Så har vi Julia Tuvesen med på piano. Ja. Och sen har vi vår roddare och allt i allo, ljudtekniker med mera, nämligen Håkan Thunberg som flyttar runt på grejerna. Vad gjorde vi utan Håkan? Och så kan jag också passa på när vi ändå har tid här då och säga ett stort tack också till Magnus Enorsson som har så vanligt har skött livestreamingen här oförtrutet på alla konserter. Och det har fungerat superbra precis som vanligt. Och vi kommer tillbaka vid annat tillfälle Magnus för vi är ju rätt bra på det här nu. Ja, det är vi. Ja, jag tror att jag kliver ner och lämnar plats åt våra musikanter. Thank you.
Tusen tack, vilken enastående avslutning vi fick här på våran konserter i Musikveckan. Tack för att ni kom, det var fantastiskt vackert var det. Och med det så måste vi väl stänga butiken då för den här gången. Vi ses igen vid något senare tillfälle. Så tack till alla inblandade ifrån alla oss här i Musikskolan Vänersborg, och vi säger på återseende en annan gång.